Möjligt. Det var ju Micke Aske. Jag kan bli blåst igen. Micke är ju mentalist. Han tog den här boken. Helt vanlig bok. Jag lovar. Jag är inte särskilt trovärdig i vanliga fall, men nu är det. Och så fick jag ta vilken sida som helst. Jag gjorde så här. Vilket ord som helst. Så ska jag tänka på det. Och det blev omplantering. Och så sitter han där och tar det ordet. Han fattar att jag tänker på omplantering. Man blir ju förbannad på dig. Kan du förklara hur du gjorde? Eller? Det är en vanlig reaktion att folk liksom känner nästan att de blir förbannade. Och när de gör det, då känner jag att då har jag lyckats. Då har jag gjort mitt jobb. Du vill inte förklara hur du gjorde. Nej. Kunde du läsa på... Alltså, gjorde du någonting med ansiktet som gjorde att du såg omplantering? Det handlar liksom om man fokuserar väldigt mycket på någonting, exempelvis då, så kan det vara att man läcker information. Och människor gör det mycket, mycket mer än vad man tror. Och man kan träna sig att plocka upp sådana signaler. Ja, sitter du och kollar på mig hela tiden vad jag läcker för grejer? Absolut. Läcker jag bra grejer? Lite frustrerat läcker jag just nu. Ja. Ni får träffa Micke, vi ska förutspå valet. Jag vet inte vem som läcker av oss med valresultatet, men vi ska förutspå det i alla fall om en stund. Ja, mentalisten Micke Askenäs är alltså här och så småningom så ska vi förutspå valresultatet. Men bara för att ni ska fatta hur läskig han är så ska vi göra ett nytt trick. Är det lika läskigt som det förra? Vi får väl se. Tidigare idag så bad jag dig att du bara skulle rita ner någon form av teckning. Någonting som betyder någonting för dig. Och du har gjort det. Du har försäkrat här ett kuvert. Jag betydde, sa du det? Jag ritade en teckning ja, bara. Ja. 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 Som en personlig... Du såg inte och jag stoppade i kuvertet. Mm. Ja. Jag har inte haft sett det här kuvertet. Nej, jag har haft det på mig. Penna. Om du bara fokuserar på den här bilden, bara se där framför dig. Liksom bara för att se liksom bara bilden liksom springa fram internt inne i... Okej. Okay. Det är inte jag direkt någon så bra på att rita. Men det är inte jag heller. Nej. Det kanske liknar då. Se här. Står jag och läcker information nu? Ja, lite grann. Vi ska se om vi kan försöka hitta någonting här. Är det någon form av... Det är något intresse för dig, till viss del. Ja, till liten del är det. Mm. Ja. Det känns inte som att jag läcker någonting. Nej, det gör inte det. Nu vet inte jag ifall ni kan se det här. Får jag se? Jag får det här. I huvudet. En form av häst av något slag. Men inte nog med det, för det är någonting mer där också. Det är någonting mer som finns där, eller hur? Det är inte bara en häst du tänker på, utan det är... Jag vet att du är ganska matintresserad. Det är någonting med mat också, med det hela. Men det har inte med häst att göra. Men det är någonting... Det är någonting köttmässigt. Ja, eller, det är titta på mig. Fast det har med häst att göra också. Kan göra. Det är en köttbit du tänker på. Det är en del utav... Det är... Du är inte det, med ben. Det finns ben med hela, eller hur? Ben är lite... Tänker du på en kotlett? Nu blir jag ännu mer förbannad. Eller hade du det där blocket som jag ritar på? Är det kalkelpapper under, eller? Nej, du tog ju bort papperna där. Ja, det gör jag också för säkerhets skull. Ja, den häst och så heter... Jag äger en fjärdedels häst som heter kotlett. Insult kotlett. Ja. Fuskar du, eller? Står jag och läcker häst i kotlett? Det jag gör, jag är ganska tydlig med att det jag gör, det är inte liksom det psykiskt, utan det är underhållning. Och jag vill försöka göra så bra underhållning som möjligt. Det är väldigt bra underhållning, kan jag säga. Men nu, vi ska ju förutspå valresultatet. Ja. Och då står ju inte... Och det känner du ju inte till. Det är ju ingen som känner till det. Hur gör du då? Jag träffar väldigt mycket folk. Och när jag är ute, då man ser folk och man bildar sin uppfattning om vad det är för personer, vad de tycker. Och sen har jag fördelen då, när jag träffar folk, att jag sen får ofta jobba med dem, för att jag är ute och kör väldigt mycket så här one-on-one små saker. Och då får jag se liksom hur pass mycket mina föraningar på personer stämmer. Och man kan dela in personer i fack. Jag menar, de flesta människor kan dela sig in liksom i tre fack. Folk som mer gillar hundar, folk som mer gillar katter, folk som inte gillar djur alls. Och det finns ju någon form av statistisk fördelning mellan det här. Och det, till viss del så är det samma sak, fast lite mer extremt. Jaha, det fattar jag inte mycket om. Men
Ja, ska vi göra det? Alltså, ska vi skriva upp vad vi tror valresultatet blir? Är det så det funkar? Jag har redan skrivit ner vad jag, en hyfsat detaljerad prognos på. Jag kommer ganska övertygad om att det blir i valet. Är det parti för parti eller är det block för block? Eller hur har du formulerat det? Det är lite blandat utav den biten. Jag har försökt vara så detaljerad som jag känner att jag kan vara. Ja. Om jag ska försöka matcha det med min amatörmentalism, räcker det att jag skriver blocksiffror och... Ja, några partier och det finns några andra saker med. Procentsiffror? Ungefärliga, det är, man kan inte... Men var är dina gissningar då? Så att vi... Jag har förseglat dem. De ligger där? I den här lilla kistan. Den här kistan ska du få ta hand om tills på måndag. Du kommer inte nära kistan? Jag kommer inte nära kistan. Nej. Det finns en nyckel till den här kistan. Ja. Den har jag. Ja, okej. Okay. På måndag när vi ses. Jag rör inte kistan. Nej. Du öppnar den, du plockar ut det som finns i. Hur vet jag att inte du har en lapp i handflatan som du bara låtsas ta upp? Jag rör inte ens kistan. Det är jag som tar upp lappen. Du tar upp lappen på kistan, du gör allting. Jag gör ingenting. Okej. Okay. Jag skriver här, lägger i ett kuvert och lindar runt kistan kan vi säga. Och så öppnar vi kan det. Kan vi göra? Och så kan vi försegla det så att ingen kommer. Ja, det kan vi också göra. Ja. Bra. Du, är det hopplöst i ditt privatliv? Och du går på fest, säger alla. Gör något trick. Självklart så är det det. Jag menar, det är väldigt många av mina vänner som har väldigt krokiga bestick för att jag har varit där och besökt dem. Och självklart så blir det så att håller man på med underhållning så det är en del av ens liv. Det så är ju talang. Då gjorde du det. Då körde de där Uri Geller grunkorna. Jag böjde ett vinglas också. Ja, just det. Det gjorde du. Och vinet skvimpade inte ut där. Nej. Och där rörde du inte ens glaset utan du gjorde bara så. Kan du göra något mer trick? Klart vi kan göra det. När vi ändå pratar om val så kan vi prata om medvetna val. Jag har tagit med en bunt 5 stycken färgade kulor här. Jag kommer att lägga ner de här i. Jag vill att du ska ta och plocka upp en kula. Du ska göra ett medvetet val på en av de där färgerna. Ja. Ska jag göra det på flit? Får jag hitta på fast? Du kan göra det på flit. Jag tittar bort här. Ja, jag har gjort ett val. Ja, du har gjort ett val. Ta upp den här kulan, ha den i handen. Färdig? Okej. Fram med händerna. Jag vet ju att du inte har den här i vänster handen för du har liksom kvar. Jag kan bara fokusera och bara titta på mig här. Du är lite svårläst i nuläget måste jag säga. Jag kanske försöker bluffa. Det är bra. Tänk på färgen. Det finns 5 stycken färger. Du har en svart färg, du har en gul färg, du har en röd färg, du har en grön färg, du har en blå färg. Nu är det. Jag tror inte du har någon kula i handen alls just nu. Jo. Jag har det. Gör det svårt för mig med min förutsägelse. Det här är inte en vetenskap. Titta på mig. Blå, röd, grön, gul, svart, blå. Du tittade bort när jag sa blå. Jag kan ha fel, men är din kula blå? Nej. Den är inte det. Men jag tänkte att jag ska lura dig på blå. Ja. Jag har kommit på det. Du har kommit på mig. Ja, om man gör så här, då tror du att man har en blå kula. Inte riktigt. Var det taskigt? Nej. Men är det som är läckage, att man rör ögonen eller munnen eller något sånt? Man tittar på det här och man tittar liksom, försöker fokusera på vad är det du försöker liksom greppa sig in under ytan. Vad det finns. Ha! Ja. Det jag säger, det här är inte en exakt vetenskap. Nej, det kan det ju inte vara, naturligtvis. Det hade varit trolleri. Du, vi ska njuta lite musik nu. Ja. Det är Johan Örjansson, han är nere i Varberg. Och han ska sjunga en låt som heter Lock and Load och det låter så här.